Det som gjorde att det var lite extra dramatiskt, det var ju att det var en fuktig oktober eftermiddag. Och den här fuktiga luften, när man nu har den här isproppen som har gör att det släpper ut gas, det kan se mycket mer dramatiskt ut än vad det är. I det här fallet var det ju så då. Det som såg dramatiskt ut var ett gasutsläpp som räddningstjänsten i Norrköping blev larmade till i oktober 2020. Det är själva tanken på fordonet som har en backventil som inte tätar riktigt, utan där har det kommit in lite vattenpartiklar som har blivit iskristaller som gör att den inte stänger riktigt. Men alltid när det är ispartiklar, det effektiva sätt att hantera ispartiklar på för att kunna få en ventil att stänga eller en backventil att stänga, det är alltid varmt vatten.